Jag sitter här och bedömer inlämningar och så sparar jag det jag har skrivit och poff, så försvann det. Och vad i all sin dar är det nu som har hänt? Jo, förklaringen är denna. I den här inlämningsuppgiften så har några studenter lämnat in i grupp och några studenter har lämnat in enskilt. Och av någon outgrundlig och fånig anledning så blir det så att när jag sparar en kommentar till någon som har lämnat in enskilt så döljs den för mig som lärare. Jag kan hitta den igen genom att klicka på ladda ner inlämningskommentarer allra längst ner här. Men jag blir ju väldigt osäker som lärare, så vad ska jag ta mig till? Min rekommendation är att du börjar med att bedöma de som faktiskt har lämnat in i grupp. För då kommer Canvas att bete sig precis som vanligt och du ser själv kommentarerna direkt efter att du skrivit dem. När du är färdig med att bedöma alla som har lämnat in i grupp så går du till uppgiftens inställningar. Dit hittar du från SpeedGrader genom att klicka på uppgiftens rubrik och sen på knappen redigera. Och sen rullar du en bra bit ner på sidan till inställningarna för gruppuppgift. Och där väljer du att du vill bedöma varje student individuellt. Och så går du längst ner och sparar. När du nu kommer tillbaka in i SpeedGrader så kommer du att se att alla studenterna nu är en och en i listan. Men om du då jämför två stycken som du bedömde som grupp, som till exempel Anna här och Dennis, så kommer du att se att de har exakt samma bedömning. Och om vi tittar på studenten som hade lämnat in enskilt som jag hade problem med förut, så kommer även där kommentaren att synas.